God morgon, god morgon. Denna onsdag förmiddag. Jag har fått ett brev från AN som jag ska läsa upp här, tänker jag. Det låter som följer. Almedalen är rubriken. Hej Hasse, allt bra med dig? Jo tack, det är hyfsat bra. Kan det vara bättre, men det går åt rätt håll i alla fall. Så här låter brevet nu då. Nu är vi återigen inne i en värmebölja, 90 grader känns det som. Svetten lackar och det lackar snart mot jul. Ett halvår går fort och det är nu också passerat. En jul som inte kommer att vara som vi tidigare har upplevt, då vi nu är allierade med amerikansk kultur och påfund. Allt enligt det i Sverige som älskar krig och elände. Jag vet Hasse, vi skulle inte prata om politik, men det är svårt att hålla det ifrån sig. Enligt någon mytologi eller latinsk form så betyder politik att vilja. Vilken vilja har då dessa politiska företrädare då det gäller inhemsk politik? Troligen en ovilja i att inte se eländet, inte ens när det händer framför deras egna fötter. För vilken annan normal människa tycker att våld för med sig något gott? Vi ser och hör om det varje dag. Då kommer vi till Almedalen där dessa partiledare samlas och ska föra fram sitt budskap. Vem mer än jag är så entreprenadiskt trött på att se och höra detta munläde som ger uttryck för att jo, detta krig vi har inne i vårt eget land kommer att fortsätta. Vi vanliga medborgare ser med förskräckelse på att det inte händer ett tjota. Vi borde alla ha samma skydd som politiska företrädare har genom sina livvakter. Men hur skulle det nu gå till? Ja, det är en bra fråga. Jag hörde i en debatt hur en sosse beklagade sig över att bli kallad klägget. Samt att hat och hot mot riksdagsledamöter är helt oacceptabelt. Men glömde han inte en sak? Att vi medborgare lever under ständigt hot och hat varje dag. Men det bryr de sig inte om. Inte han heller, så gnällde om det. Högst intressant med denna inställning att vi andra kan man strunta i, men själv tycker att deras egna egon har företräde. Inte 17 har det sett till att ge plats för Sveriges medborgare överhuvudtaget. Det är med viss sorg man ser den inställningen. Önskar man inte alls att företräda någon av oss medborgare. Detta skulle man tycka vara ren ovilja. Alltså att politik inte handlar om att skydda och ta hand om den egna befolkningen. Utan istället spä på med mer av det onda. Har inget intresse alls av att varken se eller lyssna på floskler som inte är värda ett dugg i mina öron. Ej heller mindre av att se dessa så kallade förtroendevalda missbrukas sina åtaganden. Dessa förljugna egon har jag inget intresse av alls. Det har kostat oss tillräckligt med ondska och elände. Det är dyra företrädare som aldrig kommer till beslut om det är så till beslut om det som är bra för oss andra och gör att vi kan känna hopp. De är borta för mig. Inga reparationer i världen kan lägga plåster på såren. Kalla det gärna infektion eller cancer. Det är lika illa hur det nämns. Resultatet har vi ändå och vem vet för all framtid. Politiker sitter nu i sin egen sörja för deras beslut kommer att drabba dem själva på ett eller annat sätt. De har också barn och släktingar så ingen slipper undan. De kan inte säga idag att de inte visste. Nej, så roligt ska vi inte ha det. Gräver man en grop åt andra så vet var och en vad som händer med det. Ett gammalt talesätt står än i våra dagar.
Ingen återvänder, nu är det för sent. Då ska syndaren vakna och det har inte med politisk vilja att göra utan ren och dum idioti. Ett brev till honom, ja du vet vem Hasse, och många fler skulle skriva det de känner och få ur sin galla. Det som inte tycker att brev gör nytta kan ju heller inte förstå att människor är frustrerade idag av det som trängs på oss mot vår vilja. Bättre ett brev för mycket än inget alls. Ha det gott Hasse, och du vet livets vatten och gärna också till katten även på natten. Kram. Ja du kära AN, jag bugar och tackar för detta fantastiska brev. Du är en ja, du är en klippa. Och dig vill jag inte slippa. Även om jag sitter på en klippa. Men ja, det som du säger, jag har inget förtroende för de här politikerna jag heller. Det är skitstövlar i mina ögon, allihopa. Det som de gör, det är att sko sig själva och tänka på sig själva med sina livvakter och så vidare. Resten, det kan vi glömma. Det finns inte på kartan. Så är det, tyvärr. Och det kommer att bli värre och värre, har jag en känsla av. Så att jag är många gånger sagt, jag är glad att jag är så gammal som jag är, så kanske slipper uppleva eländet. Vi får väl se, men det finns ju andra efter mig, det är barn och barnbarn och alla som växer upp nu och får leva i det här helvetet, det är, ja, det är beklagligt, men så är det. Ha en bra dag nu allihopa i solen och ta hand om varandra så hörs vi. Tjingeling ifrån Sheriffen i Angeriet.